Ja, då har det blivit dags för seriepremiär i Division 4 Sydvästra. Och på fredag klockan 18.30 tar Vederslöv Denningevalla emot Grimslöv på Denningevallen. Serien med oss idag har vi Johannes Svensson, lagkapten i Vederslöv. Serien startar med ett steket derby mot Grimslöv. Hur är känslorna inför matchen? Det kan inte bli bättre. Väntat i 3 månader nu, kört stenhårt. Nu börjar våren komma, så det märks på truppen med. Alla är ruskigt taggade, framförallt märks det i veckan. Smält på ordentligt på träningarna, så det, nu är det dags, det är kul. Det är som sagt derby, det brukar vara hårda drabbningar mot Grimslöv. Vad tror du om matchen, vad kan vi förvänta oss? Förra året var det inte så hårda drabbningar, det var det mest överkörning. Men jag tror det blir betydligt tuffare imorgon. Men jag tror det blir mycket kamp. Det är premiär, det är derby, det är lite dålig plan. Så det gäller att vi går in med en jävla inställning allihopa imorgon och har skallarna påkopplade. Så tror jag det ska gå vägen. Det blir förlust med 1-3 mot Lessebo i genrepet. Vad påverkar det när serien kickar igång? Nej, det har vi glömt nu. Jag tror inte det påverkar speciellt mycket. Vi hade för många dåliga perioder i den matchen och det vet vi om att det håller inte. Men jag tror det blir en helt annan inställning i morgon. Och det måste det vara också. Framförallt ett bättre spel. Känns det som att ni är redo för seriestart? Har försäsongen gett de svaren som man vill ha? Det har ju varit lite upp och ner i matcherna, så det är klart att man hade hoppats på kanske något bättre resultat. Men absolut, vi har visat att vi har en högsta nivå. Och det är jag övertygad om att vi plockar fram nu till imorgon när det drar igång på allvar. Så jag är inte orolig, vi vet vad vi kan. Ni är nykomlingar i serien. Är det någonting som påverkar? Hur hanterar man det på något speciellt sätt? Nej, det tror jag inte. Vi är... håller på som, eller vi kör på som vanligt. Det är klart att det blir lite bättre motstånd, lite jämnare motstånd. Det blir inga lag som vi kan jogga oss förbi liksom. Utan det gäller att vara på tårna hela matcherna. Till skillnad från förra året där vi kanske kunde spela bra i 60 minuter och det räckte. Men, till sist, varför ska man ta sig till Denningvallen klockan 18.30 på fredag för att bevittna matchen mellan Vederslöv och Grimslöv? Varför ska man inte göra det? Det är vallen. Smålands mest gemytliga arena. Derby. Seriepremiär. Det är bara komma. Tack. Kör över dem. Tack ska du ha. Lycka till. Tack själv.